dag två. Klockan är nästan 6:50. Jag har precis vaknat. Jag ligger här i myggnätet och sen kom väl några stänk i natt. Det var tur att jag la på ponchon faktiskt. Ponchon funkar bra att köra på myggnätet också. Så här blev myggnätet med ponchon över, den här Gateway Cape. Funkar bra. Idag blir det rispudding med lingon. Vi kan hälla i här upp till G. Frukosten idag, det är rispudding med lingon och kaffe. Ja, nu är det morgon, dag två, och jag sitter här till frukost. Rispudding med lingon. Och klockan är 8:55 ungefär, och jag ska gå snart. Och igår så gick jag ju från Horneberget till Lövvik som en första etapp, och det är ungefär 10 kilometer. Och sen så fortsatte jag, jag åt lunch här uppe på Kulberget. Och sen så fortsatte jag och gick till Fjärdebotten där jag befinner mig just nu då. Fjärdebotten. Så det är här uppe. Och den sträckan är också ungefär 10 kilometer. Idag så har jag tänkt att fortsätta upp emot Gavik. Och det står att det här är 13 kilometer ungefär och att det är en krävande vandring. Och jag ser också här på höjdkurvan att det är ganska tufft. Så vi får se hur det går helt enkelt. Men min ambition är att... ska vi se vad jag hade för ambition idag. Min ambition är att komma till Lappudden och gå ytterligare då 11,5 kilometer där det då är svårighetsgrad lätt och komma hit upp. Så får vi se om jag grejer det helt enkelt. Jag har ingen tid att passa så jag tar det som det kommer. Men det vore jättebra om jag kunde ta mig dit upp idag. Så att jag ska äta upp min frukost nu och sen ses vi på leden. Gavik, 12,8 kilometer. Det är etappmål 1 idag. Och nu så bär det uppåt. Ja, det börjar med en uppfriskande uppförsbacka på morgonen. Åh. Jag vill inte gärna stanna för då är det bara klockan som går. Jag vill gärna hålla åtminstone ett lugnt tempo så man kommer framåt. Men ibland måste man hämta andan lite också.
Man har gått 23 kilometer hittills och varav 3 kilometer idag. Det har tagit en dryg timme med en rast, liten rast på vägen. Och det är för att det har varit mest uppför. Och det har varit tungt och jag har tung ryggsäck också som ni vet. Men det kommer att vara ännu mer uppför nu de närmaste 2 kilometrarna. Upp på berget. Sen blir det utför och plant mestadels. Resten av dagen tror jag faktiskt. I alla fall första etappen. Det är bara att kämpa på här. Tänkte visa lite hur det ser ut om man går här på etapp 3, närmar sig Lidenipan. Det är skog och så här är det för det mesta. Nu är det ganska kraftigt uppför ett parti här. Det går ganska långsamt att gå idag, cirka 2 km i timmen för mig. Med raster. Men det är ju så här, det är mycket uppför. Det är bra att ha kängor när det ser ut så här på stigen. Mycket sten här. Så jag har kommit upp här till Lidsnipan. Och det är dags för lunch. Skinnamons pasta carbonara. Och kaffe. Jag ser ganska mycket så det är tur att jag har vindskyddet här. Det är varmt ute, men det är gott att få i sig någonting varmt också. Känns bra i kroppen. Utsikten ifrån Nipstugan. Jag är på väg ner för Lidenipan.
Jaha, här sitter jag på bed and breakfast i servicehuset och äter min kyckling med ris och sparris. Och ja, ska jag säga, den är okej. Den hade säkert varit godare ute i buskan. Jag befinner mig nu på ett bed and breakfast i Garvik. Och så här långt kom jag idag alltså. Det var ganska så tungt faktiskt. Och det är mycket grusvägar, asfaltsvägar, skogsstigar också en hel del. Och ibland så hittar man en pärla med någon liten utkikspunkt. Men jag tror att jag kommer göra ett litet snabbhopp upp till Skuleberget. Och det är ungefär 2 dagsmarscher längre fram. Och så tänker jag att jag kan ägna lite mer tid på platserna och filma lite mer. Därför att nu när jag har gått hittills så är det så fokus på att gå långt. Och då hinner jag inte filma så mycket. Och ärligt talat så har det inte funnits så mycket av intresse att filma heller. Därför att om du har sett mina videos innan när jag går på Sörmlandsleden så ser det ut så. Förutom att det är mer kuperat här. Och stundom också faktiskt mera väg man går på. Bilvägar helt enkelt, både asfalt och grus. Så att de här sevärdheterna hittills, de kommer ganska sällan. Och det är rätt mycket vandring emellan. Så att det blir inte så bra video helt enkelt tycker jag. Så nu är det dags att gå och sova. Jag känner mig ganska så trött i kroppen och jag känner mig varm som en kokt kräfta ungefär. Alldeles röd antar jag. Och alltså solen tar ju här. Jag ska inte klaga. Vi har ju inte så många soldagar per år här i Sverige. Men det är som det är. Nu är det sovdags. Och så blir det nya fräscha tag imorgon. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar nedanför. Och prenumerera på kanalen, kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.